Dag 11 Maria Berättelsen om Jesu födelse är parallell med berättelsen om Johannes döparens födelse i evangelisten Lukas berättelse. Strax innan Maria får veta att hon ska bli välsignad med ett barn får hennes släkting Zakarias, besök av en ängel när han utför sin prästtjänst i templet. Bägge får alltså besök av Gabriel men där upphör likheterna. Maria ställer frågor och undrar hur det som engen säger kan vara möjligt. Även om hon inte fullt ut förstår vad engen svarar så säger hennes respons allt om hennes inställning. Maria sa, ”Jag är Herrens tjänarinna, må det ske med mig som du har sagt. Men Sakarias orkar inte lita på ängeln Gabriels ord. Han ber om försäkringar. För honom räcker inte ett änglabesök med löftesord. Han vill få konkreta bevis. Marias svar är ett svar i tro eller förtroende. Hon vet ju inte riktigt vad engens ord betyder men hon litar på Gud som är avsändare av budskapet. Zakarias svar är ett svar i brist på tro eller brist på förtroende. Han orkar helt enkelt inte lita på Gud. Skillnaden mellan Zakarias och Maria blir ännu tydligare efter änglabesöken. Zakarias blir stum medan Maria sjunger lovsång. När jag läser om Zakarias och Maria så inser jag att det alltid är tron som lovsjunger, medan otron är stum och tyst. Men jag inser också att Sakarias fick en chans till. När Johannes väl blivit född kan han tala igen, och det första som händer är att han blir fylld av helig ande och börjar profetera. Därför ska man aldrig ge upp även om lovsången har tystnat. Gud ger alltid en ny chans till den som har tystats av tvivel och otro.